kolla på. Ingen gillar sig så länge det bara finns chips. Ska vi vänta på Ingrid eller ska vi ändå kolla? Jag vet inte, jag kan se. Men vi kan ju se på High School Musical. Jo. Det är ju ganska bra. Ja. Eller Boss Baby. Ja. Alltså, Ingrid har sittit men hon svarar inte. Va? Men då kollar vi. Ja. Tänker jag vänta på henne. Okay. Ja, vi kollar på Airskolan nu. Ja, vi fortsätter. Mm. Det blir bra. Ja. Men du var väl inte bjuden? Hej Ingrid! Här har jag lite bättre nytta. Nej, jag vet inte. Jag vet inte. Ja, kom igen. Ja, Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Har vi inte ännu hela svaret? Nej. Följer ni deras skvallerkonto om 20? Nej. Kolla. Men kolla, det där är ju Ingrid. På Naomis fest. Någon på festen måste ha skvallerkonto. Eller hennes brorsa. Eller hennes, hans kompisar. Olivia! Vem hånglade med senast? Men det vet väl alla. Försök inte komma undan. Okej då, det var Toffe. Toffe är nian. Oj, oj, oj! Nej, på riktigt, mamma kommer döda mig. Sorry. Är ni galna? Vad är det här för matta med att jag inte ens får röka papper? Hej, vart ska du? Jaha, du igen. Japp, jag igen. Vad gör du här då? Jag lagar läxor med Naomis brorsa. Ja, säkert. Ja, men... Är det en rolig fest? Ja, är han här, den där Johan? Jeppe? Napp, han är inte här. Nej, jag har faktiskt pojkvän. Ja. Ja, vad har du för skostorlek då? 39. Okej. Men det här måste vi ju. Hej då! Vi ses på måndag. Ja, hej då! –38 missade samtal.